Det var ju den här jag åkte hit för att titta på. Precis. Mm. Hörru, jag tror vi måste stänga av den här saftblandaren för annars. Annars stör den på ström. Ja, den drar väl all ström annars. Kom ut ur den här farkosten, ska vi se vad det är för någonting. Och ni som inte har sett förra avsnittet av Motornörd så träffade vi ju din pappa. Ja. Det är ju han som har legat bakom, det är han som har varit i garaget. Så att alla timmar vi lagt på honom så har han varit delaktig. Ett kul projekt tillsammans att hålla på med. Hej Johannes! Hej Douglas! Hur är läget? Det är bra. Och Johannes, hur gammal är du? 11 år. Och det här har du byggt helt själv? Helt själv. Vad är det för någonting du har byggt? Ja, jag har ju byggt en lådbil med motor kan man säga. Jag byggde den då på 0 kronor budget. Så jag och min kompis skulle göra ett så här projekt på skolan. Så då tänkte vi att det skulle vara roligt med en lådbil med motor. Aha. Så då började det med ett plåtrörschassi, men sen så bytte vi upp oss mot så här en gräsklippare som vi fick av en kille i Hennesand. Och så bara börja riva på den och kaross och spakar och allt som inte behövdes. Och klippade gigas och sånt där. Tills det bara var chassit och motorn kvar. Och då byggde vi på karossen på den. Och hur långt tid tog det här? 1 år. Och det var en massa lampor på den också? Jag har byggt om här på huven, så har jag byggt om några IKEA-lampor som satt upp i taket på något hus. Och då så här satt jag in LED-lampor och lite så här små dioder i dem. Med LED-belysning, har du gjort det själv då? Ja, jag byggde om något. Jag la ner 3 timmar på varje lampa och så byggde jag om så jag hade LED-lister inuti. Så kunde jag customera så att jag fick lampor från ficklampor. Och så har jag ett borstljus här uppe. Mm. Och så har jag ett litet motorcykelljus där fram som blinkar. Och då har jag dragit el till det till ett blinkersrelä där bak. Och då så blinkar det där. Och så här saftblandaren där bak har jag dragit till batteriet. Så då har jag den. Och så blinkersreläet drog jag också till 2 baklyktor där bak. Vilket jobb! Ja. Takräcket här har jag som byggt själv. För det hittade jag uppe i skogen. Så då drog jag igenom spikar och slog ner i regeln här som går här. Så då fick jag måla upp det och så gjorde jag lite så här rost så att det skulle se lite snyggt. Ja, häftigt. Och sen har du en skateboard där uppe också. En skateboard utan hjul och sen bränsledunk. Drar det mycket soppa då? Ja. Jag gör det va? Ja. Jag handsågar hela karossen. Och så har jag, om man ser här, så har jag skruvat in alla skruvar för hand, för borrmaskinen gick sönder, så då var det skruvmejsel. Det var jobbigt va? Ja, det var det. Det var några timmar extra på det. På sidan, rutorna, har jag fått en sticksåg. Annars är allting handsågat. Vad är det för motor då? Det är en 12,5 hästars Brixton Statton. Ja, du har ju mer hästar på den här än vad jag har på min gräsklippare, ska jag säga. Mm. Ja. Men hur många växlar har den här då? 7 växlar. 7 växlar? Ja. Karossen då, var kom den idén ifrån? Ja, det var väl, först skulle det väl bli en Citroën HI, men tänkte bygga en lite i det stuket, så att det fick bli lite så, men lite finesser på den. Hur kommer man in i den här då? Du har ju en taklucka här. Ja, man kan, här bak så finns det som man kan komma in, så då får man klättra in lite där. Så då klättrar man här, man sätter fötterna, ja, här? Precis. Och sen hörselkåpor, för det måste man ha. Ja. Den låter lite grann va? Ja, annars blir man döv. Och här bak hade du satt vid lyserna va? Ja, här har jag dragit elen från lamporna hit. Och så har jag dragit in dem. Och så här har jag dragit kablarna upp från saftblandaren. Och så fram till motorcykellyset. Så då har jag blinkersrelät här. Mm. Så jag kan kontrollera det. Och så har jag en liten strömbrytare. Så att då har jag... Men du Johannes, har du gjort all el själv? Ja, nästan helt själv. Vad har du lärt allt sånt här? Ja, det är väl... Man får prova. Du är nog bättre på att dra el än vad jag kanske. Ja, det är många som tycker det är intressant. Men så har du byggt en vagn också. Ja, det var väl... Från första chassit jag hade, då hade jag de här 13-tumshjulen från en Citroën 2CV. Och så hade jag chassit stå på baksidan, men det är byggt på bubbla delar, men det var för tungstyrt och så var det upprostat. Så då
fick jag skruva loss bakaxeln från den och så satte jag på den på två reglar. Mm. Och så sen har jag byggt flak på det och så lite breddat och så. Och det här har du också gjort själv? Ja, det har jag gjort själv. Och så fästet. Vad ska du ha på vagnen då? Bensindunkar och... Nej, jag vet inte. Vad gör du nu? Jag spänner fast extra däck. Ska vi ta en tur med den här då? Ja, det kan vi göra. Eller jag kan ju inte åka med, men jag kan ju gå bredvid. Ja. Får du visa lite grann hur den funkar? Ja. Ja, den är rolig att köra. Man ser inte så jättemycket framåt, men man får kolla ut genom rutan. Du skulle nästan haft gräsklipparaggregatet kvar så kan du klippa gräset. Ja, det fick du gicka. Det kan man inte köra offroad. Vilken fantastisk maskin du har byggt. Tack så mycket. Det var jätteroligt att få vara här och titta på den. Tack själv. Mm, och sen hoppas jag att du fortsätter att bygga så jag får komma tillbaka sen i framtiden och säga att du har byggt något annat roligt. Det kan jag lova. Ja, det känns som så, va? Du, på återseende. Ja. Så syns vi. Hej då. Ja, en sista grej. Tack för att du kollade på Motornörd. Tack själv. Hej på dig. Hej.